nyt. Pelaatko mitään peliä? Noin. Oikein paljon tervetuloa Inter TV:n lähetykseen. Tänään mennään ensimmäistä kertaa Interin kanssa kyselytuokion merkeissä. Maksimiaika, minkä me ollaan varattu, on tunti. Ja tänään ensimmäistä kertaa piinapenkkiin pistetään Benjamin Gelman. Morjens. Moi. Eli homman nimi on tosissaan se, te kysytte, Benjamin vastaa. Siitä löytyy myös sosiaalista mediasta. Mun nimi on Mikko Seppälä, Monska Finn löytyy somesta. Ja sitten Twitterissä voi seurata Benjamia, Gelman Benjamin. Ihan lyhyesti ja ytimekkäästi. Inter Turku on luonnollisesti kaksikielinen joukkue, jolloin meidän täytyy sitä kaksikielistä myös vaalia täällä. Eli jonkun verran mennään ruotsiksi sen verran, mitä meikäläinen osaa. Ja sitten se, kun mun ruotsin kielen osaaminen päättyy, niin sitten mennään suomeksi niin paljon kuin Benjamin osaa. Ja sitten jossain vaiheessa ehkä vaaditaan ranskaa, että voi showki katsoa kotona. Okei, tosissaan homman nimi on se, että Twitteri voitte laittaa hashtagillä FC Inter Live, niin kysymys tulee meille tänne tietoja, ja me kysytään sitten se Benjaminilta, ja sama Facebookista voi, tai Facebookissa voi esittää kysymyksiä Benjaminilta tästä linkistä, minkä Inter on sinne laittanut. Eikä muuta kuin lähdetään eteenpäin. So, Benjamin Gelman, Beretta lite om dig själv till alla Inter supportrar. Hur gammal är du, varifrån är du och vad gör du här? Ja, så är det Benjamin Gelman och jag kommer från Ekenäs, Raseborg. Och jag är 17 år, född den 17 juni 1998. Och jag är då här för att jag kommer att spela fotboll i ligan nu för FC Inter. Och ja, är från en familj med tre systrar och en massa djur. Och har spelat fotboll hela mitt liv och ser fram emot att fortsätta med det också. Okej. Eli lyhyt suomennos. Benjamin on Tammisaaresta kotoisin, kuten Inter TV:n selostajakin tiesi kertoa lähetyksen, vaikka kuvaaja oli eri mieltä. Hänellä on kolme siskoa, paljon eläimiä ja tullut Turkuun pelaamaan Interissä liigajalkapalloa, näin kiteytettynä. So, alla känner dig till att du är Mikael Gelmans son. När ska det ändras att alla känner Mikael Gelman som Benjamin Gelmans far? No ja, no, där är inte nu kanske riktigt ännu att ha heter det nu. Att jag har fått höra mycket och se på när det stod på internet, stod det också mycket att jag är Mikael Gelmans son. Och det är att vi får nu säga att snart om jag nu slipper någonstans så man får väl hoppas att det skulle ändra åt andra hållet att när de just talar om Mikael Gelman så pratar de om Benjamin Gelmans far istället för att det är jag som känns som hans son. Ja. Det är en bra mål i karriären. Hur är det där du har varit hela tiden inom handbollen? Din farsa är den bästa spelaren i historien i finska handbollen. Var det någon stor katastrof till din far att du valde fotboll? Nej, det tror jag faktiskt inte. Att vad heter det nu? Jag tror han... Det är lite svårt att veta vad han tänker, men vad heter det nu, att han stödde nog allt som jag gjorde och jag tror att han faktiskt ville att jag skulle välja fotbollen också eftersom att jag själv tyckte mer om att spela fotboll. Och just för att om jag sen skulle börja spela handboll så kan det ju vara att man skulle börja jämföra mig med hur bra han har varit och hur han har spelat. Att på det sättet så är det nästan bäst att vara så här. Men om jag skulle vilja spela handboll så klart att han ska stötta upp det också. Okej. Okay. Sen tar vi första frågan från Twitter. Där här är någon som heter Jani Meriläinen och han vill veta att kumpi on kovempi, Jan Rönnberg vai Mikael Gelman? No, såklart så måste jag ju gå med
med min egna far i det här tillfället. Så jag måste nog säga att Mikael Kjellman är på det sättet kovempi. Okej, men du har någon slags relation också med den här Rönnberg? Ja, han är min gudfar. Okej, så jag är lika Janille tiedoksi, että valitaan suku, ei rasitteista, mutta ehkä sen vuoksi, että on sukua, niin Mikael Kjellman on kovempi kuin hänen kummisetänsä Rönnberg. Sitten täällä on Jay on esittänyt kysymyksiä. Eli Jay kysyy semmoista, että majupeleihin liittyen, millä osa-alueella tunnet Suomen junnojen olevan eniten muuta maailmaa jäljessä? Joo, että men det måste jag nog säga att fysiken och liksom mentaliteten i sig, så tycker jag att Finland är lite efter i det här skedet, i alla fall som vi har spelat, att den här just kämpaglöden och att man går fullt in i alla situationer och sånt, så har jag ansett att till exempel Ryssland hade lite bättre än oss och just fysiken, att det har visst är vi inte ett jätteliten liksom grupp, men det finns många liksom landslag som också är mycket bättre fysiskt än oss. Okay. Du pratar om den här mentala saken också. Hur anser du den saken att SJK är den första finska ligalagen som har kommit ut att de har en riktig mental coach? Tror du att man borde mer ha mentala coacher i ligalagen och i ungdomslandslagen? Ja, no, klart det liksom hjälper om man får spelarna att just använda mer av det här och få det bästa ut av det som de kan. Och just om man får det mentalt bättre, så det är ju såklart att det blir bättre. Att det finns ju bra och dåliga sidor nog med det. Men om man tittar på att vi har pengar som vi kan använda till ligalagen, borde man sätta till exempel pengarna till mentalcoachen och inte till tredje spelcoachen? Ja, det är faktiskt en bra point. Det ska man kunna göra nog. Att liksom, att det beror ju sen på vad man själv vill tänka på. Att det är ju från lag till lag egentligen. Okej. Eli puhutti tuossa tähän Jane kysymykseen liittyen, eli Benjamin näkee sen, että Suomi on fysiikassa ja ehkä henkisellä puolella jäljessä muita maita, ja otti esimerkiksi Venäjän, joka muun muassa niin kuin tsempillä pelaa tilanteet kovemmin loppuun asti, mitä ehkä suomalaiset tällä hetkellä tekee. Sen jälkeen puhuttiin siitä, kun SJK on palkanut nyt henkisen valmentajan tai mentaalivalmentajan, ei puhuta henkisestä valmentajan, vaan mentaalivalmentajan joukkue, että mitä mieltä Benjamin, että pitäisikö liigajoukkueet enemmänkin palkata näitä, niin tässä Benjamin näkee, että siinä on monta eri puolta, että sitä täytyy miettiä, mitä se joukkue itse tarvii ja haluaa, ja totta kai siis itse on esittämään rahakysymykset. Suomessa on kuitenkin liigajalkapallossa rajoitettu määrä rahaa, SJK:ssa sitä rahaa on ehkä vähän enemmän, mitä sitten taas naapuripaikkakunnalla Vaasassa, että täytyy aina punnita näitä asioita. Vad tror du att du är själv bakom alla andra i de här landslagskamperna ni spelar? Det är också en sak som jag liksom annars har märkt, och det är liksom, det har mycket med min explosivitet att göra. Att liksom, att just att bara bli mer kvick och snabbare i första stegen och sånt, som jag tycker att jag skulle kunna göra bättre, och som jag har märkt just i såna matcher också. Att liksom den här fysiska sidan tycker jag själv att jag har, och att jag har varit på samma nivå eller bättre i de här matcherna som vi har haft, och den här mentala sidan anser jag själv att jag har, och den här attityden som jag definitivt har fått från min far. Okej, okay, du är ju stor och tung gosse för att vara en 17 år gammal. Just därför, jo. Okej. Okay. Eli tässä vielä Jay jatkokysymykseen, niin Benjamin näkee sen, että hänen räjähtävyys ja ensimmäiset askeleet on se, missä täytyy selkeästi saada kehitystä aikaiseksi, minkä on huomannut kansainvälisissä peleissä, että sillä saralla on tekemistä. Nyt meidän liikson nämä tittapoo
gamla strikern liksom Romario som spelar på 90-talet och Ronaldo, de hade ju de där två, tre första stegen, de var jättesnabba fast de var inga snabba spelare, men första stegen, och du ska jobba med den där saken. Ja, att liksom såklart finns det ju ett stopp någonstans. Man kan ju inte vara en center som är jättestark och är på det sättet och tillika vara blixtsnabb, att det går inte ihop. Man kan inte vara allt på en gång. Men att få ändå lite framåt så att man nu har lite av allt skulle vara riktigt bra. Okej. Okay. Kul att tosissaan ollaan samalla sivulla ja kaikki ymmärtää tietysti siellä kotistudiossa, koska Interhän on kaksikielinen seura, Jokivarren ylpeys. Ja kuten näkyy taustalla, siellä on kerrostalo, mutta ollaan joen varrella tietystikin, koska ollaan Turussa, turkulaisessa seurassa. Ja Turustahan, tai Aurajokihan on se, mikä Turusta tunnetaan. Okei, sitten Jussi Käkönen. Vuosi sitten kohistiin Hambosta. Onko Chelman tämän kauden uusi Hambo? Ja no det liksom återstår ju att se egentligen. Att Hambo är ju ändå, var ju ändå liksom lite äldre än vad jag är nu. Och lite mer erfaren än vad jag är nu. Men jag liksom... Att inte vet jag. Det är ju svårt. Han var ju briljant när han spelade. Han gjorde jättemycket mål. Och... Att jag vet inte liksom serien. Han har inte börjat ännu. Att jag... Enligt mig så har jag spelat riktigt bra de här matcherna som vi har haft här under träningstiden. Och jag ser inte liksom varför jag inte skulle kunna överraska. Okej, okay, och sen kuka hyökkäjä on esikuvasi? Världen då. Joo, i världen. Romelu Lukaku. Romelu Lukaku. Okej, okay, så du ska vara finska Lukaku någon gång. Ja, liksom, jag ser att jag är liksom någorlunda likadana spelare som honom. Så. Ja, men han är stor och gör... Mua från olika situationer. Så. Men är du lika dålig på straffspark? Inte är någon briljant straffläggare, men nu får jag bollen i mål när jag vill ha den på straffar. Okei, siitä Jamille terveisiä. Eli ei ole yhtä huono vetämään pilkkoja kuin Romelu Lukaku, vaikka Lukaku onkin hänen esikuvansa ja näkee, että heissä on paljon samantyyppisiä ominaisuuksia. Sitten täällä on joku Seppo Seppälä esittänyt kysymyksen, että kumman puolella jokkeen sä asut? No tos Kupittaan puolella. Det är ingen svar. Du måste vara täällä puolella tai tois puolella? Täällä puolella. Täällä puolella. Okei, det är rätta svaret, men det kommer från kyrkan. Kyrkkan är täällä puolella jokkeen och torget är tois puolella jokkeen. Borde jag veta. Ja, men det är alltid så att fast du är på torget är du tois puolella jokkeen. Aha. Så det har ingenting att göra med den saken var du är. Okay. Utan var kyrkan ligger och var torget ligger. Det var en liten trick question. Okej, okay, eli Benjamin selviytyi ensimmäistä turkulaisuuteen koskevista kompakysymyksistä. Voinkin suositella, du borde läsa sån här blogg som heter Sininen Zeppelini. Den är väldigt bra, den är av Åbo där. Till exempel turkulaisen fantastisuus heter en anteckning. Så där. Du borde läsa Sininen Zeppelini, okay. Då vet du mycket av Åbo. Okej. Okay. Sen, du är yngst i familjen... Är de där andra, de här tre stycken stora syskon som du har, är de också inom sporten på något sätt? Ja, alltså för liksom nästan alla, eller två av dem, mina systrar så var, när de var små så höll de på med jättemycket sport och sånt. Men nu så, min äldsta syster har fått mycket skador på senaste tiden och hamnade bara i operationer mycket. Så hon har inte kunnat nu alls vara med och är inte säker att hon kommer fortsätta heller efter det. Och min mellersta syster så är inte, och min den yngsta stora syster så hon håller på mycket med gym och sånt och utbildar sig till personal trainer nu också. Okej. Okay. Sitten mennään katsomaan, jos me löydetään täältä Facebookista vähän kysymyksiä lisää. Benjamin saa pienen huikkatauon samalla. Tuossa on tuo.
Ville ei kysy, mitä Ville vaan pistää tuolla, että AIK-matsi jää majun takia väliin. Oh, grattis av du ville valdi ungdomslandslagen. Tack. Eller först valde de din far. Det var, var bollförbundets sida, det var Mikael Kjellman, men sen ja, ja, jag vet. De tog dig. Ja, de ansåg att, att jag var lite fräschare. Okej. Okay. Ville Törnqvist frågar att, att är du nöjd med dig själv? Liksom som fotbollare. Inte som människa. Det, det är inte sagt i den här intervjun. No, ja, visst är jag jättenöjd med i alla fall hur det har gått på senare tiden, att jag har liksom sluppit hit och fått också mycket speltid här i träningsmatcher och sånt. Och det har gått faktiskt bra här också. Och med liksom förra säsongen gick också bra, och desto närmare jag kommer att, att vara ett heltidsproffs i fotboll, så, så desto lyckligare blir jag med mig själv egentligen. Och, men jag är riktigt nöjd med mig själv som fotbollsspelare nu också. Ja. Okay. Eli Villelle terveisiä. Benjamin on oikein tyytyväinen itsensä jalkapallolla. Mitä lähemmäs hän pääsee sitä hetkeä, hän on täysammattilainen jalkapallossa, niin sen onnellisempi hän on elämässään. Joten ihan hyvä valinta siirtyä ykkösestä liigaan sitten siinä tapauksessa. Sen Tuomas Välimäki vielä veettaa, että kuka huippuhyökkäjä on mielessäsi lähimpänä omaa pelityyliä esimerkiksi. Edelleen Romelu Lukaku. Joo, ne musta nyt se jättehän. Eli Tuomakselle vastaus, että Romelu Lukaku on Benjaminin mielestä lähimpänä häntä. Kohta puhutaan tietysti 10 vuoden päästä, että Romelu Lukaku muistuttaa etäisesti Benjamin Chelmania, mutta se on sitten 10 vuoden päästä. Toivottavasti, joo. Kauden maalitavoite. Det har ju att göra liksom med hur mycket speltid jag får sen. Men mitt mål är att göra över 10 mål. Att det är ju liksom att sikta ganska högt nog, för det kommer inte så jättemånga mål liksom, så här att förra året hade Kocko, hur många mål hade han? Var det någon 15 eller 16? Ja, något sånt, så att ha det som mål så är ganska högt, men liksom får jag mycket speltid så anser jag att jag kan sätta målet som 10. Okej, okay. Du har gjort redan mål nu på preseason mot Levadia, mot TPS, och fått sådana här bra ställe. Har du hittat dig själv nu med Geek Naboju och Henry Lehtonen som delar ut bollar åt dig? Är det lätt att spela med dem? Ja, det är nog alltså liksom just Lehtonen, så han har jättebra vänsterfot att just hitta bakom linjen eller i foten, och han är väldigt bra att han skadade sig på träningen lite här i vaden, så det är oklart hur länge han är borta också. Men och Gignaboyo, han är också jättebra, han är jätteteknisk och kan liksom föra med bollen också själv jättemycket, att jag tycker väldigt mycket om att spela i det här laget. Jag hoppas att det som jag ser mest fram emot är att just vara i ett lag som är liksom ska vara bättre än motståndarna, och att vi har ett så bra lag som man sen får bollar in till boxen och i foten, att det ska ett spelande lag. Och visst har det gått mycket framåt. Sen första matchen så kände jag mig lite, mot PK35 så var det var lite underligt med ett nytt lag, men med tiden så har allt har nog blivit bättre, och jag tycker nog om att spela jättemycket nu. Okay. Eli Benjamin asettaa tavoitteensa yli 10 maalin. Hän näkee sen kovana tavoitteena, mutta uskoo, että mikäli peliaikaa tulee, niin on myös hyvä tähdätä korkealle. Samalla Benjamin sanoi, että on mukava pelata Interissä, että nyt on alkanut löytää yhteisen sävelen, ja kehui Henri Lehtosen vasemman jalan toimittamia palloja. Ihan hirveän usein ei ole nähty pänään syöttävän oikealla, mutta vasurilla ne osuu kyllä millin tarkasti kohdalle. Pänälle terkkui, sullekin on tulossa tämä kyselytuokio vielä tällä kaudella eteen, että voit valmistautua kotona jo heittämään vastakuittia sitten. Veetty, att ha pänäs pelat längre, eller mer tid i Inter, eller du ha varit den här världen. Vet du vilken som har hänt först? Pärdän spelat i Inter eller du är född? Han har väl spelat längre i Inter än vad jag har
än vad jag har levt. Ja, för att den där åren när du född så Pana spelade första matchen i Inter någonstans i april eller mars. Ja, ja, okay. Eli Pana tosissaan pelannut Interissä muutaman kuukauden kauemmin, mitä Interin edustusjoukkueessa muutaman kuukauden kauemmin, mitä sitten Benjaminilla on mittarissa tällä hetkellä. Siinä on aika iso ero kokemuksessa ja siitä hetkestä tietysti, missä kohtaa teidän urat tällä hetkellä on. Niin, niin. Okei. Du gjorde 5 mål i 25 match förra säsongen i EIF. EIF, vad tyckte du om din säsong 2015? Det var väldigt, väldigt svårt att spela. Att i början så var vi inte alls egentligen bra i ligan. Att det liksom gick inte bra för oss alls. Att det var tog länge innan vi fick vår första vinst. Men förra året spelade jag största delen som ytter, som höger ytter. Och inte som anfallare egentligen. Att det var först i de sista 9-10 matcherna som jag spelade som anfallare. Och det var under de sista 9-10 matcherna som jag gjorde alla mina 5 mål också. Så att det var då som vi fick våra värvningar och sen började vi slog de där topplagen och till slut så slutade vi på tredje sist. Så till slut var det en lyckad säsong. Okej, okay. Det var bra. Bra att höra. Sen vad var det jag skulle fråga av dig? Ja, du sa att du spelar som kantspelare först. Tycker du att du är en targetspelare? Du har ingen ställe åt dig själv på kanterna? Jag egentligen numera känner jag inte mig hemma på kanten. Att jag ser mig nu som en anfallare. I sig, men liksom det var om nu tränaren säger att man ska spela på kant så visst gör man ju det. Ja, det är ju självklart att man spelar där vad tränaren säger, men om du får själv välja då skulle du aldrig välja att spela på kanten. Nej. Okej. Okay. Sen Vetgo vill veta att spelar du någon slags spel? Jag tror att han menar någon PES eller FIFA eller såna här konsolspel. Ja, jag spelar FIFA nog. Då när jag spelar jag FIFA. På fritiden så om du har... Ja. Om du skulle välja att läsa en bra bok eller gå på bio eller spela, vad skulle du välja? Spela. Ja. Okej, okay, ja, du är så ung. Vi har en term på finska åt sådana gossa som du och du heter Jonne. Nej. Du är ingen Jonne. Nej faktiskt inte. Okej. Okay, sen Lukas Sandell vill veta att Åbo eller Ekenäs? En svår fråga. Det är min kompis. Ja, det är svårt att välja egentligen. Att ännu så visst är det ju roligt att vara i en lite större stad och sånt, men nu har ju Ekenäs sin charm som en liten stad, så jag måste nog välja Ekenäs egentligen. Att jag trivs nog att vara i Ekenäs när jag är där också. Men det är ju jättefint på somrarna. Jag har varit någon gång på somrarna i Ekenäs. Aldrig på vintern, men den är jättefin. Fin ställe att vara. Ja. Fast jag skulle välja Åbo. Jag är född i Åbo och bodde bredvid här när jag var liten pojke. Och nu bor jag igen i Åbo. 100 gånger av 100 skulle jag välja Åbo. Men när man har varit här, så jag fattar vad du menar på att ta Ekenäs. Eller så var det så att Lukas har sagt att han betalade dig 5 euro att du säger Ekenäs över Åbo. Ja, jag skulle hoppas det. man har aldrig vet, man aldrig vet. Okej. Du känner till Elias Tuomarila från Inter, men finns det någon annan som du skulle ha spelat för mig? Nej, faktiskt inte. No, Kahn var ju här att förra året, men inte någon annan egentligen. Okej. Okay. Och vad har du spelat med Elias? Landslaget. Okej. Okay. Sen, har du bott någon annanstans än i Ekenäs före du kom till Åbo? No, i Tyskland har jag bott 2 av mina första år. Egentligen, jag blev född i Finland, men sen så
för pappa skulle spela i Tyskland igen, så vi får 2 år till Tyskland. Och sen kom vi tillbaka till Finland igen när jag var 2 år. Och sen har jag också, medan mina föräldrar var skilda, så bodde jag också i Karis en tid. Okej. Men Tyskland, Raseborg och Åbo. Ja. Och någon gång ska du bo någon annanstans. Var är målen? Vilket lag, om du skulle få själv bestämma, i vilket lag i hela världen skulle du spela som striker? Bayern München. Så du gillar Tyskland? Ja, jag gillar Tyskland. Okej. Tittar du på internationell fotboll på fritiden? Ja. Och vilken är, Bayern München var den lag som du vill spela, men vilken serie är som du mest tittar på? Jag tittar nog mest på Premier League. Just för att det är nog en riktigt bra liga. Man vet ju aldrig vad som händer. Det kan komma skrällar när som helst egentligen. Och det är nu England. Det är bra fotboll i England också. Okej. Men är det också för att det är lättast att titta på Premier League i Finland? Tror du att det är saken att så många människor tittar på Premier League? Det kan vara. Jag vet inte. Det har nu bara kommit sådär. Ja. Och sen fick vi brevpost. Har du aldrig lyssnat på Matti och Teppo? Nej. Jag tror att vår kameraman, han är lite sjuk. Jag tror han har feber. Ändå, vet du varför någonting är Paul Oxley? Nej, jag har hört om honom. Men du har inte lyssnat på dem? Nej. Okej. Okay. Det var en dålig brevpost. Sen när vi tittar på din karriär, vem är den där tränaren som har varit mest viktig åt dig? Det måste för mig nog vara när jag var i Honka, så måste det vara Panda Askolin. Som jag måste säga att det var liksom där som jag egentligen utvecklades som mest. Så jag måste säga att det var han. Men vad var det som gjorde Panda Askolin så bra? Att du blev bättre spelare? Var det små saker eller stora? Det var nog liksom, egentligen var det ju nog Honka i sig. Liksom hela, det var ju helt annat än att spela i EF juniorerna då under den tiden. Att jag var ju mycket yngre då också. Så jag vet, egentligen var det hela den där organisationen och att jag kunde spela just i högre division i juniorerna och träna med dem. Men liksom som för att vara tränare så måste du vara honom. Och inte vet jag, det är hela helheten egentligen. Okej. Okay. Har du hittat den här i Åbo? Du har bott här i några månader, men du har ganska mycket varit i Ekenäs för att du har gymnasiet där, eller? Nej, jag går nog i katedralskolan. Katedralskolan, okej. Så att du har varit för att du har varit skolan där borta, men har du hittat ren sådana här hyviga typer från inte som det är roligt att vara på fritiden? Jag har nu bara liksom bott här några veckor ännu. Okay. Att vad heter det nu? Så jag har den här tiden som jag har tagit åt mig här, så har jag mest åt mig att försöka stadga mig i Åbo. Att ännu har jag på det sättet inte nej, att jag är nog riktigt bra vän med många i laget av de lite yngre där, men på det sättet, och nu känner jag också några från skolan redan, att på det sättet så går det nog riktigt bra, ja. Okej. Åker du följe eller cykel? Cykel. Du tycker att det är bra? Ja, nu skulle det ju vara skönt med buss, men nu är det ju alltid, bra att få cykla lite också. Att det är 20 minuter till skolan och 20 minuter tillbaka. Visste du att en av största skillnaden mellan Furuholms dåliga säsongen till den där säsongen han var han skyttegång i ligan, jag är alldeles säker på, men när han gjorde många mål. Den där, en av största skillnaden mellan de där två säsongerna var att han började cykla. Han började cykla till varje träning, varje match. Jag snackade med den här Niklas Särglahti som var
fysioterapeuten den tiden i FC Inter. Så att det är inte dåligt. Du är en striker som åker cykel, så att kanske du är den nästa Furuholm, det här jobbet. Hoppeligen. Och sen kan man åka till Tyskland. Det är ju så det går när man är Furuholm eller Ojala. Okej, okay. Sen vi har inte så mycket frågor kvar här borta. Du blev vald i ungdomslandslagen nu idag. Grattis av det. Tack. Vad har du förväntningar till de där matcherna som ni ska spela? De här mot Makedonien. Ja. Jag vet själv inte så mycket om Makedonien egentligen. Att jag antar att vi borde vara det bättre laget där. Och vi har riktigt bra lag med också. Att vi börjar nog rusta upp för EM-kvalen nu och försöker spela in spelarna så att vi får just bra sammanhållning i laget. Och jag tror just att vi kommer vara bättre laget och att jag tror vi kommer vinna de där matcherna också. Okej. Okay. Hur tror du att är det bäst till dig att Finland är liksom den där dominerande lagen, eller skulle du vara bättre om ni skulle spela liksom lästerspela, att snabba kontringar? För mig som en targetspelare så är det ju egentligen bättre att man är det bättre laget. Men jag är också relativt snabb så, och jag har ingen emot att spela motanfallsfotboll. Att det går nog riktigt bra för mig också. Men hellre nog om man får välja så är det nog att vi dominerar matchen hellre. Okay, så du tycker om att ni håller bollen och sen kastar de bollar mot dig och du vinner. Ja. Vinner och sen ger det till kantspelare och gör självmål. Ja, ah, exakt så. Det är lätt. Ja. Sen några strategiska mätter som du har. Hur lång är du och hur mycket väger du? Jag är 181 centimeter och väger 86 kilo. Okej. Okay. Det är sådana i medianen finska män. Ja. I längden i alla fall. Och sen Arturi Ilmanen vill veta av dig. Vem är skyttegången i ligan 2016? Ja. Man får svara sig själv också om man vill. Så långt kan inte jag ändå gå med mina mål, tror jag. Ja, det är riktigt svårt. Kocko kanske. Okej. Okay. Yes. Mä muuten just tajusin, että meillä on hetken käännettä puheet, pahoittelut siitä. mennyt ihan luonnostaan, mutta tosissaan Benjamin nähnyt Panda Eskoliinin ja Hongan organisaation ylipäätänsä tärkeimpänä asiana hänen kehittymisessään. Hän on asunut Tammisaaressa ja sen lisäksi myös Karjalla ja Saksassa ennen tänne Turkuun tuloa. Pari viikkoa vasta asunut virallisesti Turussa ja vapaa-ajalla sitten on pelannut FIFA ja tutustunut kaupunkiin. Fillaroittee treeneihin, kuten muun muassa Timo Furuholm teki ennen tuota parasta kauttaan Interissä ja sitten tulikin lähtö Saksaan. Ja jos hän saisi itse valita minkä tahansa joukkueen, minkä targettina pelaa, niin se olisi ehdottomasti Bayern München. Sen lisäksi Benjamin näkee, että vaikka pärjää sekä vastahyökkäyspelaamisessa että tuossa pallohallintapelissä, niin haluaa pelata ennemmin targettina joukkuessa, joka pitää palloa ja dominoi peliä, että tykkää enemmän sellaisesta futiksesta. Jag tror att det var nästan allt idag. Vi har inga frågor kvar i Twitter, vi har inga frågor kvar i YouTube. Nu ska jag gå och titta hit till Facebook. Och här har vi Emil Jändere. Saksari vai volley? Saksari. Saksari. Helppo. Okej, okay, kan du göra? Nä. Nä. Du borde lära. Tror du? Tror du att det skulle vara bra? Det skulle vara jättebra. De är alltid fina mål. Okej. Okay. Yes. Jag tror att allt det här, eli kiitos kaikille, jotka osallistutte Interin kyselytuokioon.
Benjamin Chelman vastaili meille 35 minuuttia kysymyksiä itsestään elämästään ennen Turkuun tuloa ja Turussa. Benjamin voi nähdä tositoimissa jälleen kerran tulevana lauantaina Tammisaaressa, vaan Maarianhaminan saaressa Suomen Cupin matsissa. Tietysti minä en pysty lupaamaan, että Benjamin pelaa silloin, koska en ole valmentaja, mutta työ ei ole på väg i alla fall till Mariehamn. Eller Åland. Jag vet inte vad den här matchen ska spelas där borta. Ensi viikolla puolestaan Inter matkustaa Ruotsiin Visingsölle. Siellä vastassa Jönköping IFK Norra, jos en aivan väärin muista. Ja viikko tästä Inter matkustaa sitten puolestaan pääsiäislauantaiksi pelaamaan AIK:ta vastaan Tukholmaan. Du ska gå till den där Visingsö-matchen, men inte till AIK-matchen. Ja, under AIK-matchen så har vi landskampen. Ja, det var just så. Eli Benjamin voi nähdä siis tosissaan nyt pari kertaa tositoimissa ennen liigan alkua. Toinen mahdollisuus on ensi lauantaina Ahvenanmaalla ja sitten toinen puolestaan Ruotsissa Visingössä ensi viikon torstaina. Inter TV on lähdössä mukaan Ruotsiin. Tällä hetkellä käydään keskustelua vielä siitä, että saadaanko me striimin oikeudet, koska Allsvenskan joukkueiden televisiointioikeudet on kaikki myyty C-Morelle. Ja meillä on C-Morin kanssa keskustelu läpi, että saadaanko striimata Suomeen, koska Suomessa C-More ei näy. Tämä kaikki on vielä työn alla. Seuratkaa Inter TV:n kanavaa, seuratkaa Interiä sosiaalisessa mediassa, seuratkaa Benjaminia sosiaalisessa mediassa. Ja jos teillä on oikein tylsä, niin seuratkaa myös mua. Mä haluan kiittää Benjamin ja vielä takka dei. Kiitos teille kaikille katsojille ja me palaamme Inter TV:n kyselytuokeuden pariin ensi viikolla. Ehdota sitä pelaajaa, jonka sinä haluat nähdä Benjaminin pallilla ensi viikolla. Ja loppuun, Benjamin, en fråga till nästa som ska sitta här. En fråga? Joo. Du vet inte vem ska vara här, men en fråga till den som ska sitta här. Hur många mål kommer jag göra i Veikkausliiga? Siihen on hyvä lopettaa. Montako maalia Benjamin tekee ensi kaudella Veikkausliigassa? Morjens!